Ja, gott folk, välkomna, välkomna. Vi har tagit oss hela vägen till England. I London befinner vi oss. Linus, trevligt att råkas. Jättekul att vara. Idag ska vi testa mackor. Jag var ju förra veckan i Amsterdam och testade lite olika mackor. Sen när jag kom hem så sökte runt lite och såg att London ska ha rätt schyssta mackor. Då tog jag med mig arom- och karaktärexperten Linus Backman. Jajamän, det ska bli väldigt kul. Samen ringde mig och bara, ska du med till London liksom och käka lite mackor? Och det kan man inte tacka nej till. Verkligen, så jag hoppas ni är taggade på det här. Nu sticker vi till första stället. Häng med! Vi har kommit fram till en marknad som heter Borough Market. Exakt, vi är i kärnan av London liksom. Och här finns ett ställe som heter The Black Pig, som sägs ska vara typ det mest hypade i hela UK just nu när det kommer till mackor. Så jag är jävligt taggad på det här. Det här blir våran frukost, så att nu är man ju lite extra hungrig, lite kylig. Det är lite som när jag var i Amda. Vi börjar med det mest hypade stället. Okej, okay. Ja men det är kul. Men vi smyger in, kom med. Ja du, det är samma kö som i Amden, nästintill här. Tänk en 30 pers framför oss. Ett litet stånd här, alltså på den här marknaden. Och det springer ut på säkerhetsvakt här nu. Det blev tillsagt typ redan 3 gånger här att vi får absolut inte filmt på marknaden. Jag vet inte varför. Så vi får köra lite sneaky nu. Ja, vi får köra lite sneaky. Och nu kommer han här. Nu. Ja, vi blev tillsagda nu av vakten. Man får tydligen filma med telefonen, men inte med kameran. Han sa att vi ska mejla stora chefen liksom. Vi är helt låsta av den här vakten här till vänster om här. Ja, man ser den här i bilden. Den här ser ut som en... Det är inte som ett vapen för folk. Ja visst. Men här har vi i alla fall stället. Det ser ju riktigt schysst ut alltså. De har 5 olika mackor. Den största här som är The Slayer. Och det är lite smoked turkey. Slow roast free range pork shoulder. Det är mycket kryddor och majonnäs och grejer. Men som ni ser, de har något... Äppelslaw i allting, så det är väl som en coleslaw fast med äpple. Så nu har vi beställt 3 olika mackor. Det ser otroligt bra ut här, det verkar ju verkligen vara ett hype att ställa här. Hela marknaden här, det är en väldigt stor marknad, väldigt mysig här. Tunnelbanan åker här framför oss, eller ovanför oss. Det är, man är i United Kingdom just nu. Det går fort, kan vara långt, men det går fort alltså, det går undan alltså. De bara smackar ut mackorna. Det ser bra ut alltså. Satan vad det här ser bra ut. Ska vi börja med the best one? Jag tycker det. Så här, jag gillar ju parmesan. Jag älskar parmesan, men jag har fått lära mig att det är väldigt många som inte tycker om det av någon anledning. Men nu kör vi. Okej, vänta. Mm. Lite hetta. Ja. Brödet är som en blandning av ett focacciabröd och ett surdegsbröd. Väldigt luftigt samtidigt som det är lite sekt att tugga i. Skön konsistens måste jag ändå säga. Den här äppelslåen, det är den här krispiga, syrliga smaken. Jag hoppar vidare till det här, den andra mackan. Kör vi. Kommer de som fotograferar oss när vi sitter och käkar, det var lite kul. Oh wow! Det här var bra! Jävlar vad det är! Det här var riktigt bra! Den här kändes lite mer köttig också, vilket jag gillar. Det är ingen ost på den här mackan. Om man öppnar upp den, det är mycket grönt, där alla smakerna sitter. Och så får du det här jättekrispiga från surkålen eller äppelkålen eller vad fan. Ja, någonting. Väldigt bra. Här har vi den här smoky samosa. Den här kan nog vara riktigt jävla bra alltså. Det tror jag också. Nu smakar vi crunch. Oh wow. Nej, rackarn. Fan till här. Ja, den här sista. Nej. Nej, nu kommer hela släktet. 45 pund för alla de här 3 mackorna. Ganska mycket. Punden, ja, vi kan väl stå på skärmen just nu hur mycket 45 pund är i svenska kronor, men det är ganska mycket. Vi kommer vänta med att lägga en 1-10 review, det kommer vi sluta videon. Det här är inte den typiska, du vet, amerikanska Philly cheese steak sandwich. Alltså det är något helt annat. Alltså det är liksom 2 mackor och lite ens ost på sig, förutom en som hade ett lager av fin riven parmesan på sig. Vi går vidare till nästa ställe. Fat boy. Vi har kommit fram till nästa ställe, vilket heter Dal Filentino, tror jag det heter. Vi är någonstans i Hoxton. Det ska vara en liten ställe här. Här är det nog de mer här traditionella
focaccia mackorna, mortadella och du vet allt vad det är. Jag käkade en sån senast i Amdam. Det här är en helt annan typ av mackor tror jag kommer bli. Allt det här är nytt för mig. Jag har inte varit lika stor macknörd som du är. Så mycket det här är ny mark för mig, vilket är väldigt intressant. Jag är ingen macknörd än, men jag är på väg att bli. Du håller på att bli. Jag håller på att bli. Jag vill grotta in mig i det. Jag tänkte att hamburgare är den största världen som går att kombinera hur mycket som helst på olika hamburgare. Men mackor vill jag nästan säga är nästa steg till det. Homemade bread och sauce. Det jag blir lite orolig över, eller orolig. Det kanske är kul, bra. Det är din stor jävla Nutella-hink där. Kommer de att whippa upp lite Nutella på mackan också? Det får vi se. Så brödet ser riktigt bra. Det ser ruggigt bra. Det här verkar ju vara lite mer av den här italienska smaken. Ja, det står ju att det är fresh Italian sandwich. Så jag antar att det är det. Det ser riktigt bra ut där. Alltså brödet ser helt nybakat ut. Alltså det kommer ju nya bröd här var tredje minut. Nybakade stora luktar otroligt gott. Ser otroligt gott. Brödmässigt tror jag de här kan bli back. Alltså. Oj, gott folk. Nu snackar vi Max här alltså. Nu har vi mackor. Varför fick vi 4 stycken? Jag vet inte. Vi beställde 3 tror jag. Ja, då springer vi härifrån innan de kommer på oss. Ja, nu går vi. Kalkon och buffalo, mozzarella och lite grejer. Det är någon kräm där. Jag vet inte riktigt. Jag tänker att vi hugger in. Jag kör på en Dante och börjar med. Det här var bra. Nu pratar vi om de här rena smakerna här, ja. Det var bra. Alltså det var... friskt. Exakt, det var friskt. Det var det verkligen. Tomat, det är ost, det är lite skinka. Men det flög in en tomat här i min arm här nu. Så det här var... Kolla här. Det här var ganska smaklöst. Det är ju inte någonting här egentligen. Nej. Det är ingenting här ovanpå heller förutom tomat, ost. Den här skinkan, den här mozzarellan. Och lite grönsaker. Ja, och lite grönt. Men... alltså det är någonting nästan för veganerna. Jag tyckte den här var... den var väldigt torr. Ja, du hade också den här va? Det här är en Dante. Ja, exakt. Dante. Ja, lite smaklöst. Jag tror att lite pesto på den här hade varit bra. Det här stället sägs ska vara bästa italienska mackstället i London. Och det vet jag fan om det alltså. Den här är jag dock lite intresserad av. Ja. Det är mycket rött och grönt. Ja, den där tror jag kan vara riktigt bra. Spicy olivolja. Det är spicy salami. Det är lite rucola sallad. Det är någon ost. Vad säger du? Okej. Nu börjar vi prata om smaker nu. Nu snackar vi lite mer smaker. Aromer. Karaktärer, luftigheten. Luftigheten tycker jag var rätt schysst i brödet. Det var fluffigt och krispigt. Fluffigt, krispigt. Jag frågade han. Är det här någon typ av focacciabröd? Nej, svarar han då. Det är som att det är focaccians kusin, skulle man kunna säga. Han nämnde några andra grejer, för det har ju en underton av det. Jag tycker definitivt att du ska prova den. Ja. Ta en stor. Salamin gav väldigt mycket smak. Det var en otroligt god salami. Ja. Den här var faktiskt, den här var bra. Ja. Den här var väldigt bra. Ja, men nu är vi live. Helt annan typ av macka än föregående. Ja, absolut. Kul. Nu tänker jag att vi klampar vidare till nästa ställe. Tycker det låter bra. Hej på er. Vi är utanför Don's Subs just nu. Som ligger bara några minuter från där vi var precis. Jag tror det är mer baguette-aktiga grejer. Baguette-grejer, okej, men kul. The graffo is our number one. So we want to try at least two different. Okay, get a graffo, I'd say. Yeah. Det är otroligt fort att få käket där, kanske. Alltså det är ett riktigt så här hippie ställe där inne. Som en julklapp där, för fan. Öppnar jag fel nu, eller? Jävla mycket. Det här är nog en stark... Det här är nog den starka, va? Ja, jättebra bröd faktiskt. Jag gillar brödet verkligen. Okej. Okay. Den här var jättenice. Ja, den var jättenice. Helt annan typ av macka. Och det är det jag vill testa i den här lilla serien som har dragits igång nu. Att det ska vara... olika typer av mackor. Ja, helst. Är det focacciabrödet, är det baguettebrödet, är det toastbrödet, vad vet jag liksom? Så här lite rökig kalkon. Ja. Otroligt gott. Lite spicy som kommer fram. Men jag tycker den var superbra. Helt ärligt, bäst hittills. Ja, det var det. Jag tycker det var det. Absolut. Jag är förvånad. Alltså det ser ju... stället när det kom fram, jag bara bro. Vad är det för ställe vi ser in på? En riktig liten krypin. Ja. Nej, den här var solo. Alltså jag är ju rädd för den här starka. Tog du någonting om att den andra var stark? Nej.
Alltså den var jättemild. Ja, det här kan vara farligt. Det här kan sluta ut som helst. Den är stark. Den är stark. Den är stark. Den är väldigt stark. Den var väldigt stark. Satan. Wow. Men jag tycker generellt kyckling på mackor går sällan hem om det inte är friterat. Ja, precis. Den här starka mackan, sämst idag. Ja. Den här, bäst idag. Mm. Jag packar upp butiken här. Och går vidare. Ja, för fan, det brinner i käften kan jag säga. Absolut bäst idag. Så... Ja, men jag tycker verkligen det. Men jag gillar också hur stället verkligen ser ut. Alltså, kolla här. Vi snackar 10 kvadratmeter här inne. Och sen går de ner på den trappa där de gör mackorna. Och de bara trollar fram dem på några minuter. Det är charmigt. Alltså verkligen charmigt, verkligen. Och hur det bara ligger i... Det ser ut som hela området är ett rivningsprojekt. Vi drar vidare till nästa ställe. Hej! You're like a nightclub in the morning, you ruin all the fun, you're like a twisted and spat out smarty, you're no use to anyone. Like a death at a birthday party, you ruin all the fun. They can't find a good name for you, but I can, twat. Yes. I married a monster from outer space, feet like purple wings, purple hair. The sea waves are swirling up to your arc gate, crested silvery white. Cheers, have a good one. Ja, jag vet inte exakt varför han bjöd på en liten show där. Men det jag vill säga nu är att solen är framme, skitkul. Vi är framme vid stället som vi har fått rekommenderat av folk här, som vi inte tänkte då till från början. Exakt. Du pratade med någon där. Det började ju i taxi när vi skulle käka på det här Doms subs. Och då var det taxichauffören som berättade för oss om det här stället. Även han som sålde mackorna berättade liksom att vi måste hit. Så nu har vi tagit oss hit till Brick Lane Road. Jag såg precis 4 poliser klampa in här nu och ska förmodligen käka ut också. Okej, okay. Ja, men då måste det ju vara bra. Då måste det vara bra. Det här ska då vara mer som en bagel och inte mer en macka. Den heter salted beef som vi tydligen ska testa. Det ska tydligen vara det äldsta receptet och det bästa som det är känt för. Liksom. Så att, jag är taggad på det här. Det blir det första vi äter idag också. Ja. Man är lite hungrig i kistan. Vi klampar in. Ja. Billigt alltså. 1,5 pund för en macka. Fan vad fort det gick. Ja, det gick undan. Det gick undan alltså. Det finns ju inga bänkar i landet har vi kommit fram till. Så det ska vi uppskatta i Sverige verkligen. Här har vi då den salted beef bagel. Som tydligen är något jättegammalt trevligt recept. Som alla pratar om. Köttet ser ju helt galet ut. Ja, det är typ samma sak fast ett annat bröd bara tror jag. Ja, det, men det är det. Det är en bagel och så liksom en macka. Älskar man smakerna. Oh, wow. Älskar. Fan vad bra det. Det här är definitionen av enkelt och gott. Ja, verkligen. Det vi bevittnar här framför oss just nu, det är 4 grejer. Det är bröd, det är kött, det är senap och det är saltgurka. Ja. Oh. Wow. Det salta köttet med gurkan blir nog så här en perfekt blandning. Får jag testa ett bättre om det? Ja. Intressant macka. Köttmässigt så vinner den här. För helvete vad bra kött det var. Alltså otroligt bra. Smört. Det bara faller isär. Vi har ju en till här. Det här är ju... Alltså, oj. Vad är det vi bevittnar här? Vad fan är det här? Kolla på det. Det är då bröd, smör och friterad kyckling som är kall. Mågar du äta eller? Alltså det är... Ja, det är... Jag vet inte. Vi testar. Vi provar, som Simon Kapp hade sagt. Nah. Jag lägger tillbaka det. Köttet här, bäst hittills, utan tvekan. Wow. Älskar när man kör så här långkokt kött. Alltså det, du behöver inte mer i en macka. Nej. Du får alltså väldigt mycket kött ändå. De är jag tror det var 3 skivor på den här. Ja, det var generöst. Skivor. Ja. Men det är ju ett recept som uppenbarligen funkar. Eftersom de har öppet 24 timmar om dygnet. Och det är nästan, det är så? Ja, han sa det igår. Det är nästan alltid den här kö. Du kan komma hit 2 på natten och det är kö. Och det gick så jävla fort. Ja. Det gick så jävla fort. Enkelt, snabba. Bam, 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 bam. Det var som att man vinner på donken där. Det gick ännu fortare liksom. Ja, det är så. Tar du.
Nu har vi kommit fram till det sista stället som heter Crunch, som vi har där framför oss. Jag ser även att de har Bleaker Burger här inne, vilket är, det var världens bästa hamburgerhak typ 2017-18. Så man kanske tar en sån till efterrätt också, vad vet jag. Vi har samlats här idag för att testa äta på Crunch. Vi är hungriga, vi har inte ätit sedan igår kväll och vi tröck 3 förbrådade pizzor. Så nu sitter vi här på Crunch i någon trevlig court och ska testa deras revolutionära steak sandwich. Kommer det smaka gott? Kommer det smaka dåligt? Kommer Fred komma? Stay tuned. Okay, we have a problem. Jag läste nu att den där patty melt, den har ju tryffelkött, står det. Nej. Vad är tryffelkött för någonting? Jag kan inte äta tryffel alltså. Inte heller. Men okej, okay. Innan vi gör någonting här nu, fotografera. Alltså det här känns nästan som en hamburgare. Det här påminner om Chum Café när jag var i Amsterdam med Roy och Ninos. Patty melt. Och det där är steak sandwich. Jag tror den där kan vara bättre. Mycket smaker tror jag. Det är någon slags chips här och... Den här ser otroligt rolig ut. Ja. Ja, det flyger bra. Ser inte dåligt. Ja. Alltså... Det är ju tryffel. Ja, det är jag. Ja. Ja, det var mycket kuriosa i den här. Dåligt är det? Nej, men mycket... Jag vet inte, det är nästan lite för mycket smaker. Jag känner nästan samma med här också. Minus trippen. Så hade den här kunnat vara jävligt bra alltså. Jävligt synd att de skulle ha på. Alltså, folk tror att alla gillar trippen. Ja. Nej. Nej. Folk gör inte det. Speciellt inte vi. Och vi har en väldigt stor påverkan här. Jag vill nästan vara tråkig och säga att jag diggade fan inte den här. Men det är jättemycket konstiga grejer. Ja, testa den här. Prova den här. Fan vad sänk, jag tror det skulle vara skitbra. Ja, nej, men jag fick också så här verkligen, när man såg när de förberedde köttet och allt det där, såg det sjukt ut. Men den här ser nästan ut som en hamburgare, om man kollar liksom. Oj. Förstår jag vad jag menar? Kan du tryffa? Nej, jag tryffar i den här, det känner man. Den här var ju mycket bättre att äta. Det här var mycket skönare att käka. Ja, gud. Alltså, att gå från den till den här, det var nice. Ja, att gå från den till den här var inte nice. Nej, jag fattar det. Är det chips här i? Ja, men det är det. Jag tror att det är nog chips och det var ingen bra blandning i munnen liksom. Den här var väldigt god, men det är för mycket gojs. Och vi jämför det förra stället vi var på, som hade typ 3 olika grejer på sin macka. Om man nu vill kalla bagel för en macka. Så kommer vi till den här där de har typ 15 olika grejer på. Det blir som en djungel. Kanske en opopulär åsikt, men alltså fan vad jag tröttat på karamelliserad lök. Ja, jag med. Jag har aldrig riktigt diggat det. Nej, jag är mera för typ silverlök. Det här lite krispiga. Isad silverlök är bra. Jag älskar det alltså. Ja. Nej, det är... Jag är nästan sugen på en filling. När vi stod i kön här till Crunch. Blängde lite med blicken åt vänster sniskan. Och ser att det finns en filet cheese steak. Och det är ju, har vi absolut inte testat i närheten av. Nej. Ska vi dra in en liten bonusrunda här kanske? Boy, jag steker en slammer. Åh, satan. Här görs det. Här görs det ruggigt bra. När man har sett hur det görs så vet jag inte om det är ruggigt bra. Är det så? Macken var mer eller mindre klar och så ser jag hur det händer en accident liksom. Det ska saltas lite på mackan. Korken går av och det är en stor bjässe. Det flyger ner säkert en alltså 3-4 deciliter salt på mackan. Hon får panik och skriker och börjar skiffla bort och sen gör de om det. Ja, vi fick inte samma med saltet. Jag antar inte, jag sprang ifrån och garvade sen, jag tror inte det. Och vi sitter och väntar på att Samuel ska influera lite. Det med sig influensan. Ja, det har vi då. Någonting med bänken här, knakade lite där. Du känner det va? Ja, men det skakade till lite. Hur äter vi det här då? Ja, vi kör väl som, vad heter de? Lady Lufsen. Ja, men visst. Nej, det gör vi fan inte. Och jag tänker att du sparar din review till så att jag också har tagit en tugga. Ja, självfallet. Och du, exakt, du käkar den ju som en korv. Mm.
Och så kastar han ut allt kött här också. Det finns inget kött kvar. Okej. Okay. Men skäms inte här. Den var bra. Tänk att jag... Det här är mina smaker. Wow. Ja. Det här är ju de här amerikanska, blottiga, fettiga, grisiga smakerna. Det här gillar jag. Ja, verkligen. Skön liten enkel hetta från Japalenon. Man känner ju att den här ostsåsen är så otroligt kemikalisk så att det nästan är nice. Ja, oh, gud ja. Bonusen var ju bättre än crunch. Ja, så det var ju sinnessjukt nog så var det. Ja. Och går man dit och kollar så kan man inte tro det. Man kan lura människan väldigt lätt på utseende. Mm. Catfish. Jag själv var med om det en gång. Asså? Ja, då pratar vi inte om en människa, om en kvinna här, utan nu pratar vi om restaurangbesök. Som jag såg på Google bilder tyckte såg väldigt schysst ut. Jag klampade dit med mina bara ben. Det var något helt annat jag fick fram på min tallrik. Och då blir man besviken. Hellre att det ska se lite mer onajst ut, men man smakar och tänker wow. Exakt. Lite som när du ser kanske en vacker dam på en film eller i din teleflax liksom. Och sen träffar du henne i verkligheten. Och så var hon ännu vackrare. Det brukar ju vara reverse. Men man ska inte alltid döma boken efter ett omslag. Nej, man dömer boken efter sista sidan. Bra. För de har käkat igenom. Ja, men kul hörni. Ja. Vi ska chatta upp oss lite så får ni höra våran slutgiltiga resultat här från alla ställen här i London helt enkelt. Precis. Tack på er. Hörrni, nu sitter vi på flygplatsen på väg hem tillbaka till Sverige och inväntar flyget här. Tänker vi utvärdera lite här vad vi tyckte. Första stället. The Black Pig. The Black Pig. Jag gav den en femma. Bra råvaror, gott bröd, mycket mat. Men jag tyckte att deras äppelgrej, den här coleslawen, tog över lite för mycket. Och lite för mycket smaker så det blev rörigt. Ja, jag säger typ 5 av 10 också. Äpplegrejen tyckte inte jag känner inte den jättetydligt, men den var där i bakgrunden absolut. Så här, det ska vara ost på macka. Punkt slut, så är det bara. Mm. Och det var ingen ost på macka. Den ena mackan som hade ost, den hade parmesan. Parmesan är skitgott, förstår mig rätt. Men det var ett lager av ost uppe på som bara flög iväg, som försvann. Och jag tycker inte den förtjänar hypen. 5 av 10. Går vi över till det italienska stället så ger det en 4 faktiskt. Jag tyckte att salamin var väldigt god på den starka, men det är liksom en ingrediens av allt. Det var dock väldigt bra bröd, men jättetorra. Bara ost, tomat och lite prosciutto. Liksom. Ja, det var snustorrt. Det var en macka där som var helt naken nästintill. Ja. Nu är vi ute efter bra mackor. Jag kollar inte pris här nu. Jag vill ha inspiration. Jag käkade en liknande i Amsterdam som var brutalt mycket bättre. Mm. Med samma typ av bröd och så vidare. Jag ger den 4 av 10. Doms subs. Jag tyckte nästan att det här var en av de bättre vi var på. Den får en 6,9. Nästan en 7 där. Mm. Otroligt gott kött. Mycket pepparsmak. Jag gillar när det är liksom kryddigt kött. När man känner det här. Det får inte vara för mycket kryddor, men svartpeppar, grymt bra. Det enda var att den starka vi tog, alltså den var så pass stark att det gick inte att ta mer än en tugga. Alltså kycklingen på den mackan smakade som kronfågens, du vet, kycklingkebab eller vad det är. Deras icke starka macka. Man turkey tror jag. Den var riktigt bra. Mm. Alltså den var riktigt bra. 6 av 10 på den här. Jag har lagt upp massa bilder på den mackan vi har käkat nu. Den har fått mest uppmärksamhet, nästan vill jag säga. Okay. Folk tyckte det såg otroligt bra ut. Den var fin för ögat och smaka bra. Så där var man inte clickbaitad. Nästan tvärtom. Om du kollar på stället utifrån så tänker man, vad fan är det här? Ja. Riktigt så här hokus pokus ställe liksom på 10 kvadratmeter med en trappa ner där de kokar upp mackan på 5 minuter. Saltet beef. Köttet var grymt. Det var så här långkokt, mört, jättebra saltat. Faller isär. Och jag gillade att det var så enkelt. I alla fall i bageln. Liksom, du hade senap, saltgurka, det här köttet liksom. Ja, det var det. Det var allt som behövdes. Det var hur gott som helst. När jag upp den på min story så garv vi folk och bara, what the fuck är du äter? Ja. Det som sticker ut här, det är köttet. Ja, 100%. Det är så mört och det är så fint och det bara faller isär i munnen. Det var otroligt gott, så mycket smak, saftigt. Tillsammans med yellow mustard, senapen och saltgurkan. Det passar så bra in ihop. Allt är på plats och det verkar vara någon typ av familjeföretag som har gått i generationer. Som verkligen, och de vägrar ändra på
receptet eller hur de gör det. Allt har verkligen sett likadant ut. Nästan så här så att det här inte är en macka. Alltså, ja, nej, absolut. Det är ju en bagel, så det är lite annorlunda. Smakmässigt, alltså, det låter sjukt, men alltså 7 av 10. Då har vi Crunch då, från marknaden där i slutet. Såg otroligt fint ut på ögat. Jag snackar ju mycket om clickbait och catfish. Mm. Där har vi ett tydligt exempel på något som, alltså, folk skrev till mig, wow, det där ser magiskt ut. Ja, det ser magiskt ut, men det smakar inte magi. Ena mackan smakar typ som en hamburgare i en macka. Som var ju tryffeln där och förstörde, men nu gillar inte vi tryffel. Det finns folk som gillar tryffel som man kanske gillar inte. Absolut. Men kanske att lök ska inte vara på en macka, om du frågar mig. Den andra mackan, som det var en massa gröna grejer på, betydligt bättre, men smakkombinationerna är inte bra och i helhet är bra. Men alltså, jag ger ändå typ 4 av 10. 4 av 10 på den. För mig 3,5. Jag tyckte inte alls om det. Inte alls bra. Sen har vi bonusrundan där. Bonusrundan där då. Alltså, den hamnar nog på kanske första plats. Ja. Jag tror fan det. 7 av 10 lägger den på. För att den var, smakerna var där. Nu var det så här kemikalieost och grejer. Och vet du vad, det kanske kan vara det. Vi gillar det. Ja. Det behöver inte vara fin i kanten smaker. Det var enkla, sköna smaker. Smakade mycket. Jag såg när de gjorde mackan på plats. De fuckade upp med saltet där. De räddade det. Det blev bra. Ha i åtanke att vi har käkat liksom flera mackor innan. Så vi var jävligt mätta då. Men det smakade ändå bra liksom. Änglade inte känt för att vara bra på mat. Nej, det är mycket banor och det är mycket liksom så här. Ja. Vi kanske inte är i det bästa landet när det kommer till mackor. Eller just mat generellt då. Kul art här. Kul att testa mackor. Mm. Skriv vilket land eller vilken stad eller whatever jag ska ha till i nästa episod. Så hörs vi och ses. Tack och hej.